Daniel Tigers kvarter. Hej kompis. Hej hej kompis. Titta, bladen har börjat ändra färg. Vill du gå på bladpromenad med mig och pappa? Vi spanar efter löv i alla olika färger. Säg blad. Blad. Okej, ska vi gå då? Oj, har du sett vad många vackra löv? Titta på det här röda lövet. Vet du vad, löv är som snöflingor. Det finns inte två som är lika. Och lövhatt. Jag tror jag tar det här. Perfekt. Oj. Jag tänker hoppa över den där högen. Och ett, två, tre, hopp. Woohoo! Det var bra hoppat. Titta på det här. Det är grönt och brunt. Det tycker jag är vackert. Du är så bra på att lägga märke till olika saker. Det beundrar jag hos dig. Du är så, du är så, du är så bra just som du är. Tack snälla. Jag har en idé. Får jag göra en tavla om mitt löv? Ja, det är en jättebra idé tycker jag. Grymt! Jag vill samla massa fina löv till min lövtavla. Du kan hjälpa mig att hitta dem, visst? Sen så ska det bli en lövtavla. Jag tror jag vill ha ett rött löv till vår tavla. Ser du något rött löv? Vi hoppar upp och fångar ett. Jag har det! Åh, nu kan vi ta ett orange löv till vår tavla. Var finns orangea löv? Vi tar ett löv som är orange. Ha det! Jag älskar såna där gula löv. Vi fångar ett gult löv också. Och nu hoppar vi! Titta! Jag har ett rött löv, ett orange löv, ett gult löv och ett grönbrunt löv. Oj, jag har aldrig sett så många färger. Kolla vilket stort löv högst där uppe. Daniel, hej! Hej! Titta, där är Daniel, pappa. Tjena, hallå, tigerfamiljen. Så hur är läget denna makalösa dag? Mycket bra, tack. Vi är ute och tittar på löv. Hej, kompis. Titta vad jag har på mig. Det är en stjärna. Oh, vad vacker den är. Tack! Jag har gjort den alldeles själv. Med massor av glitter och färg och sånt. Och jag ska på mig den hela dagen. För att du är en stjärna. En blinkande stjärna. Och om du gungar så här, kommer du se ut precis som en blinkande stjärna. Blinka, blinka. Ingen är som du, Madelina. Nej, det finns bara jag som är jag. Nu behöver vi gröna äpplen. Såna som pappa älskar. Vilka träd har gröna äpplen? Där! Det är trädet! Just det! Vi försöker nå upp så vi kan plocka äpplena! Jag kör! Plocka äpplena! Vi ska äpplena. Nå äpplena! Äpplen! Jag ska försöka med en sak till! Jag, prins Onsdag, befaller kungligt er äpplen att komma ner från det där trädet. Snälla, det kan ni väl? Vi är bara inte stora nog. Har du känt någon gång att du inte är stor nog för att göra något som du vill? Jag önskar vi var större. Jag önskar att jag var jättestor. Ja, nu fick jag en bra idé. Vill du leka en låtsaslek med mig? Vi kan väl låtsas att vi är jättestora! Se på mig, vad stor jag är. Plockar frukt, inga problem. Se på mig, stor som ett träd. Alla vänner får åka med. Se på mig bland vita moln. Haha! Vinkar till flygplan, hej och hej då. Vad kul att vara här, uppe i det blå. Visst var det grymt kul? Såna här gröna äpplen älskar jag. Akta lite. Jag har det. Ja, snygg lyra. Ha det. Oj, vad snabba ni två är. Vi är inte stora nog för att plocka äpplen.
Men vi är tillräckligt stora för att fånga äpplen. Var och en är lagom stor. Lagom stora att göra något. Vi är lagom stora att ta äpplena till kung Frida. Tillsammans! Hallå, hallå, hallå! Här har vi äpplen! Upsi, upsi, upsi. Men vad fint! Okej, hörni. Skulle ni kunna hitta några saftiga röda tomater som vi kan smaka på? Ja! Ja! Sätt igång då! Tomater! Vi letar efter röda tomater. Var kan de finnas? Hallå, tomater! Letar, letar, letar. Kan du se röda tomater? Åh! På de här växer det tomater. Tror jag. Men de ser pyttesmå ut. Är det tomater? Ja då, det där är körsbärstomater. Jag har aldrig ätit körsbärstomater förut. Hej lilla gulliga körsbärstomaten. Daniel, kan inte du och Madelina plocka 6 körsbärstomater som vi får smaka? Är du med nu? Här ska plockas. Kan du räkna tomaterna med oss? Okej, nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tomater. Bra jobbat båda två. Nu ska jag bara skölja av dem. Sen kan vi smaka på dem. Har du smakat på tomater någon gång? Jag undrar hur en liten körsbärstomat smakar. Varsågoda. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Man måste smaka på något för att se om det är gott. Tomaten skvätte i hela munnen. Nom. Jag gillar inte körsbärstomater. Det var alldeles för skvättigt. Det gör inget. Nu har du ju ändå smakat. Men Kattis, skulle du vilja smaka på en tomat? Nej. Jag gillar inte tomater. Har du smakat på en tomat någon gång? Nej, det har jag inte. Du måste smaka för att veta om du gillar det. Nej tack, inte just nu. Okej, kanske senare. Fröken, får jag fråga en sak? Alla de här gröna bladen, vad är det för grönsak? Det är morötter. Morötter? Men de är orangea. Och det här är ju gröna blad. Ja, men så här ligger det till. Det som är orange på moroten finns i jorden. Va? Vill ni dra upp en morot så får ni se. Ja, jag vill. Ja, mjau. Okej, gör så här. Håll handen längst ner på det gröna. Jag håller. Jag med, jag med. Jag är kungligt beredd. Okej. 1, 2, 3. Dra! Jag fick en morot. Ni ser. Den orangea delen av moroten växer under jorden. Det var kul att dra upp moroten, men jag vill ändå inte smaka på den. Det gör inget.